Vi hade en annan kompis som bara, någon i vårt hemland har drömt en dröm att typ muslimerna kommer få seger. Mm. Och beviset på det är att i den här suran, ni kommer hitta ett svart då. Assalamu du wa rahmatullahi wa och Välkomna tillbaka till Islampodden. Fortsätt dela, lajka, subscribe våra avsnitt. Idag har vi en kär gäst på besök. Ett avsnitt som jag har väntat på Sedan vi startade podden. Många har frågat oss. Vår lärare, vår chef, Abdel Välkommen till Islampodden. -barak uh, jättemånga har frågat oss när, när ska ni hämta Exakt, <laughs> Man svarar <laughs> det bästa till sist. Då. Exakt. Bästa till sist. Uh, för mig personligen, du var en av mina första lärare uh, inom islam när jag började praktisera, och för många här inne säkert. Uh, för många i Sverige. Uh, du har varit aktiv på Dawa-fältet, uh, jag vet inte hur många år. Så länge jag har varit vuxen i alla fall har varit aktiv på Dawa-fältet. Eh, eh, lärt ut kontinuerligt, varje vecka, flera gånger varje vecka. Vecka in, vecka ut, år in, år ut. Eh, medlat i tvister, eh, lärt ut islam. Eh, gjort mycket ideellt arbete, även varit på frontlinjen när det gäller att bekämpa extremism och liknande. Och många har sett det. Många har kommit på dina föreläsningar, men även de som inte har gjort det har sett dig på, på, på fältet Men det är väldigt mång få, många tänkte jag säga, väldigt få som vet vem du är egentligen ja. Och eh, du kanske inte har varit så privat när du har lärt ut och pratat så mycket om dig själv eh, Men tänkte, det kan vara intressant för folk att få veta ja. Vem är Abdel eh, Hur kom du till islam? Hur länge har du varit muslim? Eh, du är... Eh, du är halvfransk, halvsvensk. Ja, ja, fast halvsvensk, halvdansk. Halv, nej, ja. nej, nej. Den andra halvan är halvsvensk, halvdansk, mamma halvdansk, ja. svensk och pappa ja, fransk. fransk när, när, vill du berätta lite? Hur, hur blev du muslim? Oh. <laughs> <laughs> när blev du muslim? 1996, ungefär. I ja, ja. Uppsala trakterna. Du är från Uppsala. Exakt. Ja, det var den den tiden av livet bodde jag i Uppsala. Jag har bott på många olika platser. Mm. Född i Göteborg, eh, bott lite i Frankrike när jag var liten. Franska Rivieran, eh, lite känner. andra ställen. Eh, bott utanför Uppsala, Almunge. Ja. Och sen senare flyttade jag till Uppsala med min mamma. Pappa bodde i Frankrike. Mm. Så uppvuxen i Gottsunda, Uppsala. Mm. Under 80-talet, början på 90-talet. Ja. Och uh, hur, när Din resa till islam, var det folk som gjorde dawa på dig? Som kallade dig till islam, eller var det en egen resa? Eller faktiskt, på egen hand? Eh, Faktiskt... Jag kan nog säga egen resa. Alla i hidim med eh, Jag växte upp utan religion. Pappa mm. och mamma var inte religiösa. Så jag var på den här fittran, naturliga mm. tron, normen. Att det finns en gud, jag har alltid trott på att det finns en skapare även som icke-muslim i liksom trängda situationer, jag kunde be mm. uh, Så jag har alltid trott på någonting. Men vad exakt jag har trott på har inte riktigt fallit på plats mm. Det har varit lite luddigt, flummigt, Någon blandning mellan kristendom Jag lyssnade mycket på reggaemusik, mm. uh, umgicks med muslimer så man en tron på gud, men... Men du, du, du tillskrev inte kristendom? Nej inte på det sättet, nej. nej. Faktiskt inte. Uh, nej, Men jag umgicks med muslimer. Och du vet på 80-talet de muslimerna kanske inte var så religiösa. Exactly. De var tyvärr åt andra hållet. Jenny. Men de hade ändå någon form av islam som moral. Mm. Uh, vi är muslimer, liksom. Men det var ingen bön. Uh, det var inte så mycket praktiserande av islam. Men de kunde nämna liksom, att muslimer tror på det här. och, och sådär. Vilket satte sina frön i mig som människa eh, Och sakta sakta, genom inslag av islam i livet och koranen och sånt ledde mig till slut till att eh, faktiskt vilja läsa koranen mm. eh, Så, eh, ja, när jag var, var ungefär 22 Så var jag törstig efter att hitta en mening med livet Man hade varit, eh, testat mycket saker, mm. levt ett väldigt eh, osunt liv mm. Man var väldigt vilse. Man kände sig livlös. Livet var meningslöst. Och Då tänkte jag att... Jag bodde själv också den tiden. Och nu är det dags liksom att läsa var du, koran. Bodde du i Uppsala, eller Ja Då bodde jag i Knivsta, jag bodde i Knivsta då. faktiskt. och Jag hade haft tidigare... lite så här. Jag hade en kompis som var tunisier faktiskt. Han hade en översättning av Koranen hemma. Och jag minns lite så här att minns när jag läste i den hemma hos honom, så det, den fascinerade mig. Okay. Det var jag typ 15 år. Vilken översättning var på engelska? Det eller? var den gamla, ni ja. sten, ja, så den, så den det. första som översattes. Men stodan. det är svårt att förstå. Ja. Men jag läste lite i början på ja. surat till bakkara. Mm. Jag blev fascinerad. Så förstår mm. du. Och sen det var en annan grej också. Du vet, Allah är mycket sanning, det ligger i detta. Men uh, vi hade en annan kompis som bara, ah, någon i vårt hemland har drömt en dröm att typ muslimerna kommer få seger. Mm. Och beviset på det, att i den här suran, ni kommer hitta ett svart hårstrå. Så vi var hemma hos den här kompisen, <laughs> tänkte... Ja, vi var inte så. så vi öppnade den där suran, jag tror det var surat Muhammed. Och så lade låg ett svart hårstrå. Ja. Alltså, det var helt alltså, oförberett, det var inte någon som ja, hade lagt det. Så. så det var en av sådana så. saker som satte sig liksom, i, i... Vi var ändå lite spirituella, ja. förstår du? Även de gjorde kriminella saker och kunde säga för alla, förstår Allah' mm. De var kriminella, de slängde mat, de sa alltid 'stagh för Allah' och så, ja. förstår. Ja, subhanallah. Ja. Man ser det mycket nu också, de ja. det finns så. ändå det. Så i alla fall, när jag köpte Koranen, jag bodde där själv På den tiden fanns inget internet Jag hade ingen liksom, vad kan man säga, mentor eller imam, utan det var jag och Koranen Och subhanallah, det som särskiljer sig från Bibeln till Koranen att Bibeln är mycket berättelser och sådär, det är svårt att få det att falla på plats. Säger ni. Det är ingen struktur, tycker jag. Men det finns handling självklart, ja, ja. i Bibeln, som vi muslimer tror på. Men när jag läste Koranen, då var det liksom så här... Och tänk det var bara jag, och liksom. Själv. Det var som att Allah pratade med mig. Jag hade ju så många frågor. Mm. Så här, meningen med livet, och, alltså, varför hände det som hände, och varför det är orättvist så jag, Så jag, jag exponerade för saker på jobbet, i min mm. omgivning. Och subhanallah, när jag läste på, på Koranen på kvällen eller mina lediga dagar så var det som att Allah besvarade mina frågor. Mm. Förstår du? Någonting hände, Allah svarade. Vet, vet, jag har hört jättemånga säga just det här, ja. när de läste Koranen. Speciellt i början, första ja. gången, att det känns som att Allah talar till dem. Men det är ju det, det. Koranen är Allahs tal, ja. Allah talar till oss ja. i Koranen. Och det är det som är skillnaden mellan Koranen och andra böcker, mm. skrifter. Subhanallah. Och det var verkligen som att... Eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Det var verkligen som att hitta hem, förstår du? Det man, var, man var vilse. Ingen mening med livet. Man kände sig inte hemma i Dunja. Mm. Man var i olika sammanhang. Saker kändes inte äkta, det kändes inte genuint. förstår du. Ibland man kunde gå på klubb eller liknande. Allt var bara falskt. förstår du. Det här som skulle vara kul för folk, det var egentligen inte kul. Det gav mig ingen så här, lycka. Eh, och subhanallah, det var alltid något som fattades. Som Allah säger... För den som var död, och vi gav honom ett ljus med vilket han kan gå med att likställa med den som är levande. Förstår du? Så att Allah ger människan liv med islam. Det är verkligen så här som att du var livlös, och sen du fann liv med Koranen, med islam och att leva amrina. Allah kallar Koranen för själ. Så utan Koranen, utan islam, man är levande död. Men när man väl finner Islam, Koranen, så finner man meningen med livet. Och Som haditherna nämner, att människan föds på Fitra, den här naturliga normen att det finns en gudenskapare skapare. Sen leds man av i omgivningen, föräldrarna och så vidare. Men om barnet lämnas på fitran, den kommer tro på, på, att det finns en gudenskapare. skapare. Och det var verkligen sådär, när jag hittade islam, jag hittade hem Subhanallah. Det, känns som, eh, det känns som du har hoppat fram ganska många år, tills du var 22 ja. Men innan du var 22, jag tror att det är bra att folk lär känna dig Vem, vem var du? Hur var din barndom? Så, så, hur var skolan? Så, så. Eh, för folk ser dig idag, många har ju sett dig överallt ja. du, du är bland de som kanske har mest föreläsningar på sociala eller på, på nätet eh, så, eh, är med I min Sveriges största ja. hemsida, i nu. Folk har sett det, folk har hört om det eller hört dina föreläsningar. Men som Karim sa, många känner inte ens till... Alltså, vad är ens din bakgrund? Många tror ju till, hela tiden fel på det och... <laughs> jag jag det är många som blandar ihop. Ja, de tror att han och han är bröder. Jag tror också det. Är bröder. <laughs> Så, alltså, hur var din barndom? Hur, hur var... Har du syskon? Hur var skolan? Hur gick det? Spelade spela du någon sport? Eller var du bara tuggare? Jag chillade till sig själv med sina kompisar. Taekwondo, har jag hört. Ja, alla är Gottsunda är <laughs> okay. eh, Som sagt, jag växte upp i Gottsunda med mamma och eh, gick i Gottsundaskolan. Eh, hobby, brukade som ung skateboard. Mm. Och Sen började med taekwondo, karate, judo. Mm. Gick för de här, taekwondo. Var du bra på de sporterna? Ja, ni, taekwondo... De säger att du hade bra, bra sparkar. Tänkte du, du, du lång, du lång. tänkte du aldrig ska satsa på basket? till exempel? Nej. Jag, jag, det inte, var din det. Grej. jag gillar inte basket, inte fotboll och sånt. <laughs> mm. eh, taekwondo kändes egentligen. Nice, Vi hade bra tränare också, eh, Så ja, växte upp där, jag hade mycket invandrarkompisar lärde mig mycket olika kulturer. Det var araber, chilenare och iranier, ja. olika. Men det, kunder, men det bodde det mycket svenskar i då. Ja, på den ja. tiden. Det mycket fanns Du växte växte med liksom Jan Emanuel också? Eller? Ja, han var... <laughs> Nära <han bodde, laughs> dig. Han bodde gården bredvid. Ja. Och vi brukade umgås. Ja. Vi har fortfarande kontakt. Ja. Eh, så vi var en, en klick. En, mycket stor blandning av människor som växte upp i så Man fick en berikad kultur. Ja. Du är ju kock också. Det är många som inte vet att du är ja. riktig kock. När jag gick ut nian i alla fall, jag hade en passion för, för mat. Pappan är mm. fransman också. Mm. Så jag valde kocklinjen ja. i Uppsala, gick den i två år. Och sen ni vet när man går ut i skolan i Sverige, eh, ja, det är svårt att liksom göra karriär eller hitta jobb mm. och sådär. Så att Hamdelafarsan har mycket kontakter i, i Frankrike. Så han fixade in mig på, eh, som lärling på en, eh, ett, ett eh, värdshus. Och där jobbade jag faktiskt gratis i sex månader och bodde där I Frankrike? Ja, ja, i en liten stad utanför Paris uh, Bara för att lära mig yrket ja. Och jag kan säga att det var bland det bästa man har gjort, alltså, ja. alltså för att lära sig ett yrke ja. För jag jobbade morgon och kväll och bodde där ja. Så att språket kom jättesnabbt ja. De kan ju inte engelska, ja. fransmännen ja. Min franska var lite broken, men ja. när jag väl jobbade där så lärde jag mig väldigt bra uh, Jobbade där, uh, som jag sa, heldagar ja. Nästan varje dag och eh, Det var ett litet kök, så man fick göra allt. Mm. Allt från förrätt till varmrätt, efterrätt... Och det är, och är det? Ja. Men är det så att du har en chef som skriker på allihopa? Som på, och är, det, är, det, är, det, är det så på riktigt? Där, alltså, är det på det ja, sättet? jag ska berätta. Det där jobbet... Chefen han var ganska järn, ah. men han var ändå schysst. Jag jobbade ändå gratis. Ah. Att, vad, vad ska han göra? Än? Eh, sen började jag jobba som eh, konditor på en Michelin-restaurang i... Eh, i Paris. Vad är det, vad, vad är det för? Konditor, är, man gör bakelser. Okej. Okay. Ah, okay, okay. ah, okay. uh, Patisseri heter på ah, Så vi jobbade där uh, ett år, lite mindre än ett år kanske. Och uh, sen började jag jobba på en trestjärnig bichelinrestaurang. Och det är högsta som finns i världen. <laughs> uh, en restaurang som heter La Tour d'Archon, I Paris? Ja, uh, nu jag tror den har förlorat vissa uh. stjärnor och sådär. Men på den tiden. Det är nästan 500 år gammal restaurang, mittemot Notre Dame Silvertornet, folk får silverfat med mat och det är värsta haram-grejen. Jag <laughs> var inte muslim på den tiden Alla kändisar kom dit, alltså, jag tror alla kändisar har varit där Så där började jag jobba, och självklart, det är ju som ni sa, som på tv, de har olika spisar En spis som gör fisk, en som gör sås, en som gör kött, och så har man kallskänkan där man gör sallad och sånt så jag hamnade inte på liksom någon chefsposition utan jag hamnade där i kallskänka när man ja. gör sallad och sånt Men den restaurangen, Mosa, det var, det var, det var någonting annat och Folk säger såhär, Gordon Ramsay och så, så, jag, jag säger han är semester! Jag skulle, jag skulle önska att jag med honom! Ja. Det här var psykopater på en annan nivå, ja, Den här chefen, han hade vunnit Frankrikes bästa kock, ja. okej? Okay? Uh, och Han var känd för att han var, alltså, han var fysisk. Han slog folk. <rätts> han, när, filat, han, ja. Ja, när Han sparkade på folk, slog folk. En gång någon kom med en efterrätt. Tallriken var liksom lite varm, det ska vara kall. Han tryckte upp tallriken i ansiktet på personen. <rätts> du? Uh, nej, Det var en helt annan nivå. För vi, vi jobbade i skräck. Och där, det var så här... Du får sparken. Alltså direkt, uh, ut på gatan. Ut, ja, ut. Uh, uh, han bara vi har kö med folk som vill jobba. Uh. Stick! Men han kände farsan, vet, så ah. med mig det var lite annorlunda. Men ändå. ändå. Och där... Men det är så alltså. militärläge militär då? Nej, jag ska berätta. Ah. Vi hade en souschef, en, ah. en, en annan chef, som var under honom. Han kom från militären. Ah. Ah. Och han var så... Han var kort också. Ah. Och han skrek som en soldat. Och han... var svär. Ibland han kunde han komma in och han var, Lack, han kastade en tallrik i väggen. Och så, vad fan ändå om skriker? Och man står där och man är skiträdd. Du vet. Och han kunde också vara fysisk. Ja, det. Och, och där det var så här... Du fick aldrig vara sysslolös. Ja. Även om du inte hade någon syssla, du skulle låtsas göra något Du fick inte sitta ner. Lunchen det var så här, fem minuter. Så här, käka, stå och käka. Något. Och där vi jobbade split shift. Morgon, sen vila två timmar på eftermiddagen, och sen kväll. Ja. Men Vad tjänade man där? Skitlön. Men meriterna är bäst! Ja. Där jag skulle kunna jobba gratis det är så. Ja, du kommer ja. Till, till Sverige med, med den... CV och ja. jobbar tre stjärnor med din restaurang, du får jobba var du vill uh, Men jag hade inte tålamod, så jag pallade ett år kanske ja. uh, Och emellan där jobbade jag var lite i franska armén också, ja. tre-fyra månader Det var lite softare? <laughs> ja. Det var kul, det ja. var en upplevelse, men hemlöst jag ville jobba som kock, jag kom inte mm. till Frankrike för att jobba som... eller var i militären ja. Sen kom du tillbaka till Sverige? Ah, nej, sen kom jag tillbaka till samma restaurang ja. Några månader, sen pallade jag inte ja. Alltså jag jobbade så mycket att eh, jag kunde få näsblod Jag blev så ja. utbränd alltså Tänk, jag var ändå såhär 20 år någonting ja. Och man är stark jag. Men restaurangbranschen, den är hård, jag har hört det från många alltså. var, Det här var en annan nivå? Alltså. Det var en helt annan nivå ja. alltså. det, var, det var... subhanallah Men man lärde sig ändå, alltså, ja. vid, vissa fina principer Han, han högaktade mat Mm. Det var professionellt! Mm. Det fanns ingenting i restaurangen som var fryst! Ingenting! Ingenting som var konserv, förutom mm. tomatpuré man hade till att göra fond och mm. sånt eh, En gång, vi fick så här havsräkor, och man skulle spara dem och Jag bara sa till chefen, jag bara ska jag lägga dem i frysen, han bara shh! Jag bara, du frysen? Det <laughs> Förstår du? Jag var på den nivån alltså Och han sa, det kommer så tomaten bara vad var det här för skit? De är inte röda, skicka tillbaka dem! Är det så? Alltså, han var men, jätte... Alltså, man, man lärde sig att... Men det. Du, du, du är också känt för att ha hög standard på mat <laughs> Du lärde dig därifrån, den här, den här nivån men Jag har ätit ja. din mat också, du var ju kock här i Sverige Ja, ah, precis. Jag är fortfarande kock ah. ja, ah. mm. Men jag kommer ihåg, jag, brukade, jag jobbade på en skola ett tag där han var kock ah. Och subhanallah, <laughs> ibland det var som att min avsikt att gå till jobbet det var att få äta den där maten, för den var så god! Den var jätte, jätte, jättegod. Ah, ja, ah. det var livet gott Stor. du? Ja. Jag brukade hämta matlådor också <laughs> det, där är, det, det är ingen restaurangmat Nej men det var bra ja. det var, uh. Har du jobbat, du jobbat där också? Nej nej ja. mm. Så Alhamdulillah, eh, man jobbade där, fick lite erfarenhet eh, Och jag tror man lärde sig också mycket av livet mm. Innan man har varit lite såhär lallare, man, ja. livet är inte så allvarligt ja. förstår du Men där, det, det var allvarligt, jag var själv skit. i Paris Jobba, du fick inte ducka ända från jobbet Även om du var typ sjuk, du skulle gå dit nästan, det var på den nivån uh, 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 Och betala hyra och ta hand om sig själv Du bodde själv? Uh, du hade uh, egen lägenhet? Uh, i Paris, två uh, na, lägenhet. När du bodde i Paris, stötte du på islam? <laughs> Jag hamnade i andra lägenheten i ett muslimskt område mm. Nära Belleville, heter det Belville, ja. Och det var mycket, ja. mycket araber, ja. mycket nordafrikaner ja. Ditt folk, versaler <laughs> uh, Men tyvärr, det var inte heller så mm. Religiösa, de var lite kriminella och väcknade och sålde narkotika och sånt Men i alla fall, man, man träffade mycket folk, mm. hamdelilla. Men det var mycket jobb på den tiden, det var nästan bara jobb mm. Aba, Om man jobbar sådana där skift, man har ja. inte tid med så mycket Nej. Sen jag kom tillbaka till Sverige, jobbade som kock, kanske två år ungefär Och ja, det var då, den tiden, jag fann islam, Alhamdulillah. Exakt. Och sen vi kom, du berättade mm. hur du läste. och så vidare, Men under hela den här perioden du hade ändå muslimer runt omkring dig. Ja, ja. Var det ingen som sa till dig? – Du bli muslim bli muslim. Ja, Nej, du inte bli... Nej faktiskt inte. De, de var muslimer. Uh, vissa var kristna, vissa var muslimer. och så där. Uh, Min bästa vän var muslim på den tiden, men han var inte troende. Alltså, man ja. säger så. Men var ändå som jag sa, han hade i princip vissa saker det var haram, det var liksom så här no. Men sen han kunde ändå liksom sälja narkotika och han kunde göra inbrott och det ena och det andra och skäla och råna, eventuellt. Så det var lite så här paradoxalt om man säger mm. så. Men ibland, jag minns att det fanns vissa i deras familj som var religiösa, mm. som pratade med dem och de berättade det de hörde till mig. Så berättelser om profeter och berättelser mm. om islam och så. Och sådana saker sätter sig. Och det, det, jag vill också säga här att man ska inte underskatta om man har icke-muslimska vänner eller folk man umgås med. Man ska inte tänka att den här personen kommer att bli muslim. eller låt han ha sitt liv. Man ska försöka prata om islam. Mm. För även om han inte blir muslim idag, Du kanske sår ett frö som väcker intresse eh, och han kommer att söka islam och meningen med livet, någon gång i livet. Mm. Om kanske 20–30 år, 30 år. förstår ni? Man ska inte underskatta. Bara, jag brukar säga det exemplet, vad heter han? Dave Chappelle, mm. Mm. hur blev han muslim? Pizzabagare gjorde mm. som, som dawa på honom. Hans Du mm. kan prata om islam. Tänk er, han är världens kändaste komiker. Liksom. Mm. Det finns många såna här. Man ska inte mm. underskatta. Hur, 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 okay. -när, när du hade läst lite koran. du kände islam med rätt... Vart antog du islam? Var det Uppsala moské? Eller vart var det någon sån? Uh. Jag läste... Som också en grej. Som Jag sa. Jag hade inga, ingen mentor, Jag hade ingen kompis som var praktiserande på den tiden. Jag var den första som tog steget från, uh, från uh, min gamla kunskapskrets ja, och <coughs> alhamdulillah, islam räddade mig faktiskt. För många av mina gamla vänner gott Gottsunda, de gick under. Mm. Överdos, självmord, kriminalitet, psykoser. Alhamdulillah, att alla räddade mig med islam. <coughs> så jag läste Koranen själv i den där lägenheten och reflekterade mycket över livet och sådär. Och jag tog steget, som att jag ska bli muslim ja, och <coughs> Jag började tolka koranen väldigt ytligt. Mm. Det finns någon vers som att be till Allah på morgonen och på kvällen mm. Så jag började be två böner per dag. Två böner per dag. Jag visste inte bättre Men eftersom du inte kände till hadiser som förklarar hur man ber, ja. hur, hur bad du? Bara så? dua typ? Eller? Jag hade gått jag, till eh, Uppsala moskén och de hade så här kurser där för ungdomar Jag gick på några kurser, jag fick lite böcker tror jag så måste det måste varit helt nytt då den här perioden. Ja, det var ganska eller, nytt ja. nybyggt. Ja. Ah, och där i alla fall tog jag shahada. Öppet. Mm, ja, du det. Där ja. tog jag två speciallektioner ja. och där fick jag lite böcker. Mm. Finns det någon video på det här eller nånt? Var någon... Jag vet nej, att nej. folk hade ju inte smartphones och sånt nej, nej. men fanns det någon, 1900, någon som filmade det eller något? Nej nej nej. <laughs> nej, nej. Alla, alla. Inget dokumenterat då? Nej. Nej. Alhamdulillah. alhamdulillah. <laughs> Det, det, var, det var inte enkelt på den ja. tiden att lära sig islam. Det var islam i Sverige 1996. Ja. Det var det är nästan inte som idag. O, Som jag vet det var nästan obefintligt. Ja. Alltså, de muslimer jag växte upp med, det var folk som hade muslimska namn och inte åt gris. Mm. Det var, så, det var ja. muslimer. De trodde på Allah, -typ och de åt inte gris. Ja. Jag kände knappt någon tjej som hade hijab, ja. eh, Någon som bad. Nej. Alltså I skolan eller fredagsbörn. eller nåt sånt Stockholms moské var inte, fanns inte ens då igen, Ändå den, i stod, stod, ja, den fanns inte ens då Skanstull? En källare i Spans, en källare, och, ja. Ringvägen va? Ringvägen, ja. exakt Där hamnade vi också ja. Jag flyttade till Stockholm sen, ja, jag blev du, muslim ja. hamnade. Uh, Och då började jag gå till den ringvägen mm. och till Hötorgets moské Hötorget, ja. ja. Den är Stid den nästa va? Också, ja. va? Heltorget, tror jag. Ja, Heltorget och, uh, den Sankt Eriksplan. Ja, ja, ja. Nej, det ligger den där. Ja, Sankt Eriksplan. Ja. vad typ de moskéerna som fanns. Så, hur lärde du dig mer om islam? för att, som sagt det, i, Sverige var inte som idag. Mm. Nu, är man kan... Det fanns lite ungdomar. Jag mm. uh, tror jag lärde känna uh, Indonesien. Och... Uh, Lite ungdomar sådär, de hade kunnat sitta och prata om islam i moskén och sådär, man gick ja. med folk och ibland man fick någon bok och sådär eh, Men alla man var vilse, även mm. i islam, man visste inte mm. Och det, det fanns lite grupperingar och sådär ja, på den tiden eh, Det fanns de som var lite extrema, och det fanns mm. olika grupper och sådär Och man visste inte, mm. man kunde gå med dem, man kunde gå med dem en mm. dag <laughs> Subhanallah. Man, det var, det var Men svårt. det är förståeligt alltså, Ja. Inte så mycket kunskap, inte fanns knappt något, någon hemsida Nej. man kunde vända sig till Det är inte som idag, folk kan gå in på, på sociala medier och hitta föreläsare, utbildade imamer ja, Det är, och, ja. och, det är lätt tillgängligt, svensk information om och det, det jag, islam och, Det jag minns från YouTube. när man var yngre också, det som, om man gick till en moské eller till en bönelokal, det mesta var på arabiska mm. Det är också det, det jag tänkte säga, att man, man kunde lätt bli manipulerad ja. För att den som kan arabiska, man säger, det står i koranen ja. Jag minns de här som var extrema, de bara “det ja. står i Koranen, Ibn Khayr säger” ja. Jag kan inte kolla upp det! Ja. Sen någon annan säger, “men Ibn Kirir säger någonting annat” mm. Hur ska jag kunna mm. kolla sig upp sig det? Sig ah. Sig ah. Så. Ah. så man blir jätteförvirrad när, när bestämde du dig här för att åka iväg och studera islam själv? Vad, vad led, eller vad ledde dig fram till det beslutet? För det är ganska stort beslut, att, ah. antar jag, bland de första i Sverige åka iväg så här och... Grejen, jag fattade inget beslut ja, det... Jag var här, och... 96, där ungefär. Jag började känna att jag ville byta miljö. Mm. Det, det kändes lite så här jobbigt. och Man kanske kände sig ensam. Och det, det var en utmaning mm. som ny muslim att navigera och hitta rätt. Och, så där. och Jag hade även lämnat kockjobbet, för allting var haram på den tiden. Så jag åkte till England, faktiskt, till, till London. Jag bara var där en månad, till Brixton. Mastid, har varit det? <laughs> ja, det, ja, det var där? Och Där var det ju väldigt mer mycket mm. yani, eh, Men klimat, alhamdulillah. Men innan det så hade jag fått ett samtal från Sheikh Saeid eh, imamen i eh, moské. Eh, moské. Han var en delegation här från Saudi som gör intervjuer till ett universitet. kom De söker svenskar. <laughs> eh, alltså, jag, jag hade aldrig hört om universitetet. <laughs> Och jag bara – jag har ingenting, typ. Jag, de här jag, bara, ja. typ, jag har knappt någonting. Ja. Så jag hämtade mitt pass, jag hämtade mitt betyg från skolan. Eh, och De kom, den här delegationen, med någon från ambassaden, tror jag. Och de var väldigt hjälpsamma. De sa “du svenska svensk” och så där. Eh, jag tror de hjälpte mig att ta bilder, skrev några papper. Kersaid skrev något nåt, och så där. Någon rekommendationsbrev. En rekommendationsbrev. Eh, och sen skickades, de tog med sig pappren. Och då glömde jag bort den där grejen. Det var ingen feedback eller mejl, det var ingenting. Än. Jag glömde bara bort det! Ja. Och sen i alla fall, när jag väl var där i England, kanske var efter ett halvår eller någonting Så kommer en, en annan kille jag lärt känna där Som bara vi accepterade det till Medina universitetet, du och jag Han <laughs> alltså hade bett till Allah liksom att... klimat, att ja, hamna på en bättre plats, byta miljö, ja. Ja, miljö. Uh, Och jag var nygift också, ja. på den tiden Så subhanallah. Uh, vi åkte till Medina. Alltså, vi kände ingen där. Vi visste ingenting Vilket om år var det här? 1998. Ja, Två år efter dödligt du har uh, 1998. Så vi landade där i Medina 98. Du hade aldrig varit i Saudiarabien? hade aldrig i ett muslimsland. land. Vi kom på natten, och jag minns den här fortfarande. Rosa säkert minns också. Jag kommer av planet, jag får så här varm mm, så här jag luft. Uh -huh. kommer. Jag tänker som i Sverige, när du går in i en galleria och det är så här varm luft som kommer. Uh -huh. från och så här ja. AC eller ja. Så där kändes det, mitt på natten. Så 40 grader! Mm. Och jag sa, man får sån här chock. Och sen förstod jag att det här var faktiskt vädret mm. Jag tänkte kanske det var för motorn på flygplanet. <laughs> det, för man gick ner på en så sån mm. Men det var vädret. Det är så här det kommer vara. Ja, det var vädret. Så, så jag tror bilen som hämtade oss var någon sån här gammal saudi. Han hade det var ingen air condition. Det, det var äventyr alltså. Vi kom till skolan, vi visste ingenting. Uh, Kunde du någon arabiska? Eller någonting? Faktiskt. Jag, jag har en, haft en passion för språk. Uh. Jag har haft för språk. Som jag, sa, jag har haft språk. mycket olika vänner och jag plockade upp mycket ord mm. från alla språk. Och Tyvärr mycket dåliga ord. Uh. Uh, svordomar och sånt. Jag tror de flesta ungdomar uh. är det samma sak. Uh, men jag älskade språk. Mm. Och När jag väl började att finna uh. islam och intressera mig för islam så lärde jag mig mycket arabiska. Okay. Bara, vad heter det här? Vad heter äpple? Så skrev jag ner uh. tuffa på svenska. Uh. Liksom, så. Memorerade. Uh. Uh, och Jag lärde mig läsa Koran, så jag kunde läsa arabiska när jag ja. kom till Saudi Alhamdulillah. Så det blev lite enklare det blev, ja, exakt. Uh, och I alla fall där nere vi fick vi uh, ett rum, vi fick bo tillsammans jag och den här svenska brodern och sen fick vi då börja läsa arabiska programmet mm. Alhamdulillah. Och sen var du kvar där nere till...? Jag var där två år och tog ett sabbatsår två, mm. år 2000 och kom tillbaka uh, 2001 till 2006 mm. ja. Kommer du ihåg, måste, år 2000? Vi hade en konferens. I ja, Örebro? Ja, det var då, tror jag. Jag tror det var sabbatsåret, faktiskt. Ah, ja, jag kommer ihåg. Ja, när, blev du, när började du praktisera? Jag minns inte Vilket exakt. Vilket år? Men jag minns, det är runt 2000. 2000 jag minns ah. den här konferensen väl. Ja. Den men där jag konferensen. Ja, jag minns där. den där konferensen väl. Du hade en lektion om eh, paradiset och helvetet. Ja. Det är ort, det ort, skrämmande, Jag har de aldrig hört drog. om de här, den här informationen. Ah. Någon sin. Det är inte någonting du läser någonstans. Det var på, väldigt, påverkande. Väldigt, väldigt påverkande. Jag hörde också en lektion som hette What's the purpose of life? på Vad hette det där? Walkman. Det är en man med kassetter. Man lyssnade på den på natten. Och den andra, Why should you be a muslim? där vi gav ut de här till folk. Ja. Alltså. Folk hörde lektionen, de blev muslimer. Ja, det är Just aha. den där var jättestark. Alltså, – uh, “What's the purpose of life?” Efter lektionen, alltså på, när, en, när, när, han förläst, när han håller den föreläsningen... Jag tror att det 30, var det 36... 22, eller det eller 22 som tar sig här. På, på plats. Aha. men Det är väldigt många. men jag, ja, ju, jag kommer ihåg. Men jag tänker... Hur var studierna i Medina? Uh. Studierna i Medina... Det var ju arabiska först två år. Och det jag gillade, som många kanske tycker är svårt, men det är att undervisningen var bara på arabiska. Mm. Det var inte så här på engelska, som skulle ska vi översätta. Utan läraren pratar bara arabiska. Mm. Du tvingas lära dig? Ja, då går det jättesnabbt. Mm. Som när jag var i Frankrike. De mm. pratar bara franska. Du måste lära dig, alltså motvilligt. Mm. Om man liksom exponeras för ett språk hela tiden. Så lär man sig väldigt snabbt. Så vi lärde oss arabiska där två år. Men jag tror jag lärde mig mycket på fritiden också. Jag umgicks med arabisktalande. Det var ju var det 150 nationaliteter i Medina, eller? Alltså det är folk från hela världen där. Uh, mashallah, man får jättemycket fina vänner från hela världen. Jag, jag, jag träffade en kille när jag pluggade där från uh, Surinam. Mm. Så Han brukade säga “Du är från Sverige, va? Det fanns en lång svensk!” Han brukade knacka på, vakna till fejjar allihopa Han bara 'He was hard man, he was strong man' Han gillade dig, han gillade dig Sen han, han pratade om lite olika svenskar så han, när han älskade av det han berättade, från Surinam Skön kille ja, När man var jämn på den tiden, man var hård alltså. Jag brukade tända lampan, banka det var, Ibland vi sov med sex pers i rummet uh. Alla hade såhär liten... Rum. Så, ba, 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 färger, färger. Folk. Gick det bra för dig i skolan? Vad tyckte du? Det var, svårt, var det svårt? Var enkelt? Arabiska programmet var inte så kul faktiskt. Det var, alltså, vad säger man där? Stämningen var inte så, ibland så islamisk. Alltså, det var islamisk men, jag vet inte. Jag kan det, det inte ha varit att man också haft för stora förväntningar att jag kommer till Medina och Medina, alla ska vara superreligiösa. Ja. Om någon gör något litet som kanske inte anses vara superreligiösa så tänker man, vad gör han? Det var lite så på min tid. Om inte någon hade thobe eller någonting, det var... Men det gör ingenting! <laughs> ja. förstår, men folk, när man är ganska ny muslim, kommer till ett muslimsland, eh, kan väldigt lite om islam... Jag känner inte det bara på mig själv, utan på, även på nästan alla andra att man då blir väldigt hård i vissa saker eller förväntar sig ganska mycket från många människor, sig själv och andra. ibland. Det kan stämma, det ligger någonting i det. Att man kunde kritisera någon som det sa att han hade byxor, byxor för Det är inte lämpligt för det är för byxor Men det är ingen synd Man kunde vara lite trångsynt ibland på vissa frågor Men men jag vill bara säga att varje kväll gick vi till Profetens moské, och det där var ju Mashallahiyat Jag tror första eller andra dagen, de hade bussar som gick efter Azer varje dag jag gick direkt till Ölema. Till läran, runt, alltså. olika Ölema, jag visste inte vilka de var. Uh -huh. alltså, jag vi hade ju ingen mentor som sagt Det fanns en svensk kille faktiskt där, en, en Eritrean, mashallah. Han visade oss lite saker. Uh, men jag gick runt och sen subhanallah jag hamnade hos Sheikh Abdul Masin Alabad. Mhm. Mm ha han lever för Och uh, han uh, jag stannade hos honom i sex år. Så det är det han hade lektioner, subhanallah, vilken, vilken man alltså. Sex dagar i veckan, året runt typ, förutom sommaren, och må, någon månad ledig. Och så där. Eh, sex dagar i veckan. Och dagen han var ledig, vi gick hem till honom. Han hade ett hus, masha'allah. Och han studerade hadithböcker. Jag har haft en passion och kärlek för hadith. För du studerade också hadith? Ja, precis, det var den fakultetet jag gick in sen, hadith. Men han undervisade Abidawud och Tirmid och sådär. Varje dag ungefär 25 hadither och sådär, så att masha'allah. Och på den tiden var det mindre studenter ja. alltså Efter benen, man kunde man prata, sitta med shejken privat och så där. Idag alltså, när en shejk har det är 3-4 ja, tusen personer ja, De Ibland stormar shejken efter har, alla går du vill säga, bredvid honom Man, man måste ja. ha väktare, ja. typ, eller ja, ja. Nej, inte väktare, ja. men det, går, alltså, det är svårt att få en ja. privat, ja. lugn det ja, ja. På den tiden var det mer att besöka ja. shejken hemma, idag, ja. det finns inte mm. Så som Det var en tid i Mashallah Känner du att du lärde dig mycket i Medina? Ja, faktiskt som jag sa till dig, att jag var ju lite vilse i Sverige, även i islam Vad är rätt och vad är fel? Folk drog en åt olika håll Vår grupp är rätt och vår ideologi är rätt och så vidare Men var det inte lite så med din också? Jag kommer ihåg när jag pluggade det där, då var det också, för det kommer folk från alla länder Då är det så här. vem har rätt? De säger vi har rätt, vi har fast, rätt. fast här ändå, visst folk säger så, men när du väl kom till de lärda Så, så tycker jag att de, de tog upp det på rätt väg, det, det kan jag säga man hade liksom ex, lite extremt tänk i ha, vissa frågor Hade du frågor. fått lite extremt tänk här i Sverige? Ja, precis. Mm. Jag med med vissa människor som hade lite extrema åsikter och sådär eh, Och Elhamdulillah, det där försvann i Medina mm. För de hade liksom eh, förringat de lärda, pratat illa om de, de lärda De här de talar inte sanningen, de här de är köpta och hit och dit Och, och de riktiga, eller man sitter i fängelse eller sitter i någon grotta i Afghanistan, jag vet inte var. Mm. Men när man väl kom till Saudi, och liksom, nej, men vad säger Islam? Vad säger Koranen och sunnan? Vad säger de till de första generationerna? Här är bevis, här är böckerna! Och man kunde liksom fråga om de här tvivel man hade fått, de här felaktiga saker man hade hört och så vidare Så Alhamdulillah, man, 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 man hamnade på rätt väg studerade, När jag kom till Medina, det var när du kom tillbaka till Sverige 2006 ja. Då studerade man, vilket jag tycker var jättesvårt jag förstår inte ens varför man gör så. De, de vill att vi ska studera alla fyra. rättsskolor på en gång. Yeah. Och Det är för mycket. Speciellt för en person som kom från väst. Bara, fyra rättsskolor? Vad, vad händer? Det är just en. Men när du pluggade där, var det EN eh, rättsskola? För jag vet att de i landet är ju följer ju ja. rättsskolan. Men var det den eller var det också som när jag gick till alla fyra? Det var så. Alla fyra? Mm. Jag valde ju hadith, som jag sa. Och Då var ju fokus på kunskapen om hadith. Mm. Och Vi hade ett ämne som hette 'muharrar', där man studerar, man ska memorera en bok på 1400 hadifer inom uh, islamiska bestämmelser, fiqh. Och, uh, sen studerar man förståelsen av hadifen. Mm. Jag älskar det där sättet. Det är fortfarande mitt sätt att mm. förstå och lära ut uh, fiqh av själva mm. uh, För När man studerar medhab, då är det mer vilka olika åsikter finns, finns. Uh, vem säger vad, och vad har de för bevis? Här är det tvärtom. Vad är beviset? och vem Håller denna åsikt? Egon. och har, ja, ja, ja. Vad har man förstått av detta bevis? Ja. Uh, så vi studerade fiqh på det sättet Och vi hade parallellt ett ämne som då var uh, Bida'i till mustehid ja, av Ibn Rushd En bok som är komparativ fiqh, som mm. Sheikh Musa sa Som nämner uh, de fyra olika rättsskolorna och kanske Zahiriyah också uh, Och det kunde vara lite förvirrande mm. Speciellt om läraren inte var så... Uh, jag vet inte pedagogiskt. Ja, pedagogiskt. Mm. Ibland han kanske han bara säger till dig att ja, det finns massor massa olika åsikter gäller att vi gå vidare till nästa fråga. Mm. Men vad är rätt då, förstår mm. du? Inom hadith det var det mer som att det här är den rätta åsikten, mm. baserat på ett, två, tre, fyra, fem argument och de andra har fel på grund av ett, två, tre. Mm. Bara, ja, men det finns massor massa olika åsikter, det här är deras bevis, gå vidare. Mm. Mm. Eh. Ibland man kan det inte så att vissa lärare de lärde ut på ett visst sätt, men de sa också till oss att det finns andra åsikter, så att man kan också ha respekt för det ja. så att man inte du, bara ensidig, blir ensidig, trångsynt ja, ja. och du blir jättehårt på en åsikt och tror att alla andra i världen där ute gör fel. För, för Så kan ju många vara i, i Sverige som inte har varit i väg och studerat. Jag, så, jag, till exempel, jag, jag ska säga ja. ett exempel. Vi alla, vi växte upp med en väldigt bra bok. Bästa boken tills idag eh, Profetens och dag. Av Jag anser att Det finns ingen bättre bok när det kommer till hur man ska be. Men det blev ju liksom den ultimata sanningen. Mm. Och allt annat, det var ju fel. Förstår mm. du? Det här är bevisen. Förstår <laughs> du? Eh, så man kunde vara väldigt trångsynt i de här frågorna. Eh, men när man kommer till Medina och läraren säger men Sheikh al har fel i den här frågan. Mm. Förstår du? Han anser att den här adith är autentisk, men den är faktiskt svag. Mm. För att tio andra uelemar från förr, som var kunnigare än honom, säger någonting annat. Mm. Och då blir man så här, wow, är det sant? Jenny? Förstår mm. du? Så att man kunde förstå att det finns faktiskt... och, och, och Ju mer man lär sig, ju mer förståelse och acceptans får man för, för olika åsikter. Mm. Du? Jag kan tycka att nåt är fel, vi kan diskutera, men jag har ändå respekt för att det är en legitim åsikt som mm. hålls en, en av, en av en av de fyra lagskolorna. Ja. Ja, alltså, då får man respektera det. Förstår du? men Man kan, man kan diskutera, mm. men man får respektera den ja. det är en legitim åsikt. Man kan inte säga att du är vilse, du är balala, din bön är ogiltig mm. eller liknande. Nej, utan, man får ha mer respekt, än. Mm. men det börjar man kunna vara väldigt... så Vad va, va känner du det viktigaste? Alltså om du fick berätta nånting... Det här var bland det viktigaste jag tog med mig från Medina. Jag tror bara själva grejen att få leva i ett muslimskt land. Att, att få vara muslim, att fullt ut få praktisera sin tro. Att inte hela tiden behöva ha mothugg. Att, att, alltså, i icke-muslimska länder man är man ibland udda. Man kollar på en snett. Svårt att hitta jobb. Varför klär du dig så här? för? Varför har du skägg? För? Och varför ska du be för? Och så vidare mm. så det är naturligt. det naturligt. Det är tvärtom. Varför ber du inte? Förstår du? Så att, att leva som muslim, Att kunna be sina fem böner i moskén, att höra adhan inte behöva oroa sig för vad som är halal och haram. Eh, kvinnor kan ha sin hijab, och, och så vidare. Det här tror jag... Att, Mm. Det tror jag var det viktigaste. Att det, det gav en, en, en fin tid i livet. Mm. Jag, känner, jag, känner igen, jag känner igen När man är i ett muslimskt land, det som ofta slår mig mest oavsett vilket land det är, att jag slappnar av lite. Precis. Jag, känner att jag kan vara mig själv. Man lever. Jag behöver inte, ja, jag behöver inte ha någon så här, vara beredd att försvara mig. <laughs> jag, är mig själv. jag kan vara den jag är. Precis. Du det, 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 det brukar svårt. säga att det där man kunde leva Mm. Här det är det mer att överleva. Mm. eller Som muslim förstår du. det den daglig mm. kamp. Om vi tänker kunskapsmässigt, då känner jag att det här var någonting som jag verkligen... Det var bra att jag fick... Va, till exempel, om, om någon skulle fråga mig den frågan då hade jag sagt en sak som var väldigt bra för mig när jag var där det var att för, se och förstå att islam är mer än två, tre åsikter. Det är mycket större än så. Mm. Om man, alltså, Oman är större än så. Islams kunskap är mycket större än två, tre böcker. Det finns en större förståelse. Mm. Man blir, jag blev mycket mer balanserad i många frågor. Mm. Och förstod att Ju mer vi var där och studerade, då förstod man mm. alltså man kan egentligen ingenting. <laughs> man måste mm. fortsätta och studera och ta det lugnt. Det är därför en person som träffar mig idag. Och kanske 15 år sen... Om, om man ska jämföra, han kommer ju se en stor förändring. Mm. Eh, och det är inte konstigt, för folk ibland är det har ändrats Men det är självklart, man ändras jag på 15. 15 år Det har gått 15 år, man ändras på 15 år alltså, ja. Om du läser och lyssnar och går på föreläsningar mm. och lyssnar på många lärda och, och det, det, det blir en stor förändring Jag tänker någonting som du... Jag håller med, samma, samma sak, jag håller med dig Att man kunde vara väldigt begränsad i sin förståelse av islam i början Och sen förstår man att det finns olika åsikter, man kan tolka på olika sätt Man lär sig respektera, man förstår att kunskapen är stor och så alltså om vissa av de tidigare lärda sa att kunskapen, jag tror det var Shafi'i eller Imam Ahmed, att kunskapen är tre nivåer Den första, när man börjar liksom kolla i saker och ting, så tror man att man kan allting Allt, Det här är den enda sanningen liksom. Sen man börjar, andra nivån, man börjar förstå att det finns ganska mycket Och tredje nivån, när du når den, då fattar du att du kan ingenting Då, då ödmjukar du dig själv, och därför när man, när man ser de lärda att de, de har liksom undervisat i islam i 40 år. De är ändå så allahu ala, mm. fråga någon annan. Gå mm. till den här shejken. Jag måste kolla upp frågan imorgon. Mm. Och så vidare. Ähm, Sheikh Abdul Wadud. Jag har hört att du har, om jag så har du en ijaza i hadith. Tillbaka till profeten, sallallahu alaihi wasallam. Vad innebär ens det att ha en ijaza? Namn. För en som aldrig har hört om det här, vad, vad innebär det att du har en hadith som går tillbaka till profeten Ali flera hadiser, jag, ja. uh, jag har en, en hadith som vår lärare berättade med, med berättarkedja. Så han sa jag hörde för min chef, och så nämnde han hela berättarkedjan. Uh, och det är den mycket vackra hadithen al-Rahimuna Ja, ja. Kan du se? Att alla, den nådrike förbarmar sig över de som är nåderika. Mm. Ha, ha nåd över dem på jorden, så kommer han i himlen att ha nåd över er. Ska. Så Den haditen har jag berättat kedja hela, hela vägen till profeterna. Sen gav han oss också en, en generell ijaza, alltså, fast jag har den i, i bokform mm. eh, i alla hadithböcker, nästan. vad betyder Ijaza ijaza betyder en tillåtelse att få narera och undervisa hadither. Mm. Eh, som att imam Bukhari, till exempel. Han, kunde, han lärde ut sin bok, så kunde han säga till sin elev att jag ger dig tillåtelse att lära ut den här boken, 'Ijaza' Det är som att han har hört hela boken från shejken Och sen säger den shejken till sin elev, och mm. den till sin elev och så vidare så I den här boken jag har, så står det skriftligt att min lärare, han fick 'Ijaza' från den här personen, Hamad Al-Ansari, som fick från den här personen till, Tillbaka till Ibn hajr al-Asqalani' till exempel, och tillbaka till 'Fulan, Fulan, Fulan' Hela vägen tillbaka till liksom hadithförfattaren mm. så, så jag har ijaza i namn vissa hadithböcker då Att vara barmhärtig, för du nämnde när du översatte så sa i himlen Var barmhärtiga för de som är <tryck> på jorden, så kommer han som är ovanför himlen Så kommer han som är över himlen att ha nåd över er Du studerade, du kom tillbaka 2006 men du höll på att göra dawa och undervisa i islam redan innan det. också, alltså under dina studier som, som vi nämnde. dina eh, Men när du kom tillbaka, om vi, eh, vi pratar om den tiden började du direkt med, med att föreläsa? Och ja. islam .nu, när, när, när startades islam.nu? Jag hade alltid, hamdellah, en, en himma, alltså ett iver en ambition att lära ut islam. Eh, och, nej, så fort jag kom tillbaka 2006 så började jag att undervisa i islam. Eh, faktiskt då. Vi hade kurser i islam redan då. Det var i mindre, mindre liksom omfattning. Men det började då. Islam.nu fanns. Det var vissa bröder som hade dawa i Sverige medan vi var borta. Mala belönade dem. Som undervisade och så där. Hemsidan fanns. Eh, Den var lite annorlunda. Det fanns lite andra, andra hemsidor också. Eh, parallellt med dem. Men, ja... Det, det fanns faktiskt. Jag har massa ah, frågor. Ah. Jag vet att massa frågor. Man kan prata jättemycket om tiden i Medina, men det kommer vi inte göra. Mm. Mm. Nu är du i Sverige, du börjar föreläsa. Du är bland, bland de första som blir kända på att föreläsa på svenska. Runt om i moskéer, du börjar hålla fredagspredikan. I början när du började föreläsa, hur tog du emot av folk? Vad kände folk? Vad tyckte folk? För jag tänker i början, ibland när man är ny... Du har jag ändå hållit på över 20 år. Mm. Om du fick säga så, här. Ah, jag kände att jag kunde ha gjort det här bättre... eller? Ja. När man var Första frågan, hur tog du emot? Någon som kommer och prata på svenska, för det var inte vanligt då. Nu är det vanligt att folk pratar på svenska om islam men... så, Vissa kunde ju vara så här att men, typ du är inte arab ah. du, du, du förstår inte islam mm. Vi araber, vi förstår islam Och tyvärr, vissa ser ju fortfarande så ah. på, på många av oss ah. vi, kom, vi kommer aldrig kunna förstå förstår islam Vilket är helt eh, upp vad ah. har det med saken att göra? Ah. Men är det många uh. som tycker så? Nej, men det, det finns ah. vissa, som, ah. de tänker ändå alltid att vi är alltid andra klassens mm. du. Eh, Men hur togs vi emot? Ja, det är en bra fråga. Vissa var ju lite sekteristiska mm. och är man inte med i deras grupp eller har deras ideologi så är man inte välkommen. Mm. Du får inte föreläsa i deras moské. Eh, så vi var inte välkomna överallt mm. utan eh, vi fick hålla föreläsningar i vissa moskéer. Ja, men eh, det fanns ett, ett behov, alltså folk törstade efter kunskap, folk mm. ville komma på föreläsningar. Så Alhamdulillah, det, det fanns iqbal, yani, vad säger man på svenska? En acceptans. Ja, hos acceptans folk. bland folk på det sättet, Alhamdulillah. Men jag tänker, kan inte folk känna så om oss också, att när du kom tillbaka du började med någonting nytt, nämligen saker folk kanske inte vana vid att höra mm. på den tiden, mm. att de tänker sig, vad är det här för någonting? Det är också någonting nytt. Vad, vad har han lärt sig i Medina? Sen jag kommer ihåg även under den tiden, jag var ju med, jag var ju på dina föreläsningar och allt, man hörde de blev väldigt kända, omtyckta, mycket folk. Man brukade ju kalla det söndagskonferensen, fast det var en föreläsning. Var en föreläsning. På nu, från den tiden, varje söndag, fram till i dag. Det är ganska många föreläsningar. I över 20 år. Och sen eh, hade du inte bara dem, du hade under veckan också, kommer jag ihåg. Så... <här> vissa hittade på saker, jag minns. Vissa ljög också. Vissa, ja. så sa och, och att och köpt och köpt och det är bra att nämna de med att folk tyvärr de hittade, på mycket, hittade på mycket saker om dig och, och, och så vidare vilket tyvärr skrämde iväg en viss, en, en viss mm. publik. Men alhamdulillah, det där har försvunnit mycket idag. Det var i början, kommer jag ihåg. Man massa, massa saker, man varnade mig jättemycket. Gå inte dit! Och, han är si och han är så. Jag vill inte ens nämna i den här podden mm. vad man sa för grejer, om Sheikh Abduwadud och Cheikh Yusuf. Och mm. En jag måste ändå nämna – Spanien. <laughs> alltså, de sa att han, Sheikh Abduwadud och Cheikh Yusuf från Islam Nu... På somrarna de brukade åka till Spanien och festa och dricka. Och allt det här och Sen kom de tillbaka till Sverige. <laughs> Glöm inte, med sudejs. Ah, just det, med sheikh <laughs> sudejs. <Ja>, förlåt. <laughs> <laughs> Förstår du? du vet, men tyvärr, ibland det fanns det <laughs> ungdomar som kunde tro på sådana här grejer. <laughs> sen, sen kan jag erkänna, man var ju ung. Alltså, vi var unga, vi gick på lektionerna. Ibland vi kunde lyssna på någonting. Sen... Vi vi kunde misstolka vissa saker ibland, och sen agerade vi i fel ibland också Det kan jag ändå stå för, att säga och det har jag sagt hundra gånger och därför folk idag, Många tar inte upp det, oh, du brukade för 15 år sen Man gör om man, om man gör rätt, och vi försöker alltid förbättras Det jag tycker är synd att när de ser att en, en som är konvertit, någon som har pluggat en del islam eller några andra bland honom som är ungdomar, gör ett fel, att man ska få råd mm. Idag när vi ser folk, ungdomar, vi ger dem råd. Vi skriker inte bara på dem. Nej, ni vill stick härifrån. Ni bara Ni Ni bara Utan jag känner inte att... Det kan ha varit, varit en språkbarriär för många också. Att kunna ge oss de här råden och sitta ner med oss och verkligen säga tänk på det här. tänk på det Men vad känner du, Sheikh Abdul-Wadud? Dina 20 år på Dahafältet, 20 plus år... Vad har du tagit för lärdomar? Du, ser du det om, du ta säger, om du säger du... 20 år sedan, Vad har du dragit för lärdomar? Vad har du lärt dig under den här resan? Och vad, och sam, I det svaret ryms också alltså råd till folk som gör det här. Mm. Det, det, det man måste förstå är att i Medina blir man ingen alim. Mm. Utan till och med... Liksom, vad heter det? Curriculum, vad kallas mm. det för, Studieprogrammet. Mm. Avser att ge dig nycklarna till kunskapen. Du själv ska kunna forska och navigera. Du ska kunna förstå vad en hadith är och är en autentisk hadith och vilka böcker ska man använda. Men du lär dig inte allting om islam. Så att man är ingen chef för att man har studerat i Medina eller något annat universitet. Så att man var ju en nybörjare. och Jag tycker fortfarande att jag är en nybörjare. Alltså vi är studenter av kunskap som alltid lär oss. Eh, så självklart, misstag har skett. Man har varit eh, kanske för hård ibland. Man har kanske varit för partisk i vissa åsikter. Man kanske har varit väldigt emot eh, andra legitima åsikter på ett sätt mm. man inte borde vara. Mm. Eh, och det där tror jag man har lärt sig genom åren. Mm. Som jag nämnde i början, att ju mer kunskap man får, ju mer öppen blir man mm. för andra legitima åsikter. Exactly. Inom fiqh och så vidare, Vi ja. pratar inte här om aqida, eller ja. alhamdulillah. Ja. Det finns bara en sanning. Liksom. Uh, så där tror jag man kan ha... Man har utvecklats väldigt mycket. Mm. Och man lär sig. Och när jag lyssnar på mig själv 15 år tillbaka, Man känner att man har mognat ja. förstår ja. Du? som ja. människa. Man har, man har lärt sig. Li, livet är en skola. Ja. Man har lärt sig mycket. Och när man har undervisat samma sak om och om igen. Så Hela tiden man lär man sig något nytt. Mm. Man, man, man utvecklar, man förstår. Man... man har med folk att göra också. Ja, folk folk ja, tar emot kunskaper ja. och sen agerar. Precis. Det är inte alltid kanske det du avser när du ja. lär ut hur Hundra pers sitter och lyssnar, som kan förstå det på hundra olika sätt. Ibland. Precis, Vikten av att, precis, att presentera kunskapen mm ett sätt som går hem hos åhöraren mm. För som du sa, i början man kanske bara säger till person Hadithen säger mm. Och han går och tolkar den helt fel mm. Kanske jättehård mot sina föräldrar, mm. och han har kaos hemma mm. Eller han mm. går till moskén och bara skriker 'Nya Bid'a' 'Sheikh abdul sa' har det har hänt! Mm. Yeah, yeah. Det, hänt. Mm. Alltså, det är många som mm. har använt ditt namn mm. när de har velat prata med andra och sagt mm. 'Sheikh abdul sa' Och ibland inte ens du som har sagt det Det är abdul grupp, förstår det Han är från abdul student studenter Men jag har aldrig sagt det Folk mm. går hem och gör kaos, skriker mm. att och så i moskén. Jag tror vi försöker uppfostra folk mer på att ha hikma mm. förstå sig på att olika åsikter, vilken approach man ska mm. ha till människor Vart man ska börja, hur man ska presentera mm. kunskapen. Och Subhan Allah, som imamen vi nämner... Just att Han lärde sig islam genom att undervisa islam. Och Det är lite så jag känner. också mm. Just den här Förberedelserna av alla föreläsningar. Du ska gå igenom kapitlet om sabr. Då måste du studera vad är sabr. Språkligt, berätta gärna, när olika du... Kategorier av sabr, verserna om sabr, hadithen mm, om exakt. sabr. Så att man lär sig på det sättet. Mm. Genom att undervisa. Det, är det jag tänkte, berätta genom undervisa. Hur ser det ut när du ska förbereda en föreläsning? Jag kommer ihåg ibland vissa lärare skolan, kom till skolan de kom ju direkt med en så här, sin bok. på okay, öppnade en sida. Okay, Var slutade vi sist? Så här? Det är ganska mm. oseriöst. Alltså, Okej, okay, läs du, läs du, läs du. Sen stänger boken och går. Ja, men jag tänker, när du förbereder till exempel en föreläsning eller en serie... Jag ska vara ärlig. Jag, jag kan öppna lives utan att jag har gått igenom tio böcker. Någonting, jag har en live, jag trycker live och vi pratar mm. om ett ämne som jag kanske är be be bekväm med att prata med. Jag vet att du förbereder väldigt mycket. Mina föreläsningar är annorlunda. Hur, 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 hur kan det se ut när du förbereder en, en lektion eller en serie? Vad gör du? Mm. Jag försöker ju att ha den kanske akademiska approachen. Mm. Lite som de lärda. Mm. På arabiskt talande, jag försöker jag köra på svenska. Man, man går igenom en bok, en text. Mm. Buhari, Koranen, Tafsir och så vidare. Och jag är väldigt försiktig med vad jag säger. Mm. Jag vill inte säga någonting som säger det här kom jag fram till. Mm. Utan det ska vara akademiskt tycker jag. Mm. Det ska liksom finnas referenser. Och som vissa av de lärda sa att eh, från barakan av kunskap är att tillskriva eh, kunskapen till dess folk. Mm. Från välsignelsen av kunskap. Så jag försöker alltid att förbereda väl. Som tafsir. Eh, och jag begränsar mig inte till en bok utan jag försöker alltid gå igenom flera böcker. Vad säger Ibn Kathir? Vad säger Saadi? Vad säger eh, Tabari Qurtubi och så vidare. Och sen komma fram till en slutsats förklaring av texten som passar den svenska publiken. Till exempel vissa språkliga saker, vissa fördjupningar i frågor. Jag tar bort dem, för det, det är på en helt annan nivå. Mm. Och jag skulle faktiskt säga det, det du nämnde, Mosa. att vi har det svårare när vi undervisar i islam än vad de lärde ha när de undervisar på arabiska. För att vi måste inte bara undervisa, vi måste översätta allting. Mm. Allt måste översättas. De kan ju bara läsa hadithen. Och, kalas, det är folk araber och, och så vidare. Men vi måste ju själva förstås på hadithen. För jag ska ju översätta den. Vad betyder det här ordet i hadithen? Aj, ja. och det finns olika betydelser. och sen Vilket är det korrekta? och Hur ska, det, hur ska det tolkas? Aj. Och sen Vilka lärdomar finns det från versen eller hadithen, Och Sånt här tar tid. Ibland mm. Det kan ta fyra, fem timmar för att förbereda en föreläsning. Mm. Så, så det är inte och, bara att du kommer hit onsdag kväll och håller en föreläsning? en timme? Aldrig. Det jag har aldrig jag haft en föreläsning som är oförberedd. Mm. Och därför, jag, jag vet, som person, när någon säger till mig spontant att spontant, ha en kelima... Mm. Jag blir så här... Va? <laughs> från ingenstans. Mm. Mm. Jag kan, men mm. Mm. Jag, vet, jag gillar alltid att ha ja, någonting framför mm. mig. Du, du har, Utgård för någonting mm. alltså, du har, Jag vet inte hur många lektioner du har ute på nätet, men det är lätt. Alltså, du måste över tusen i alla fall, måste det vara. Ja, något sånt. Några tusen. Det ah. finns ju ingen som har varit så, som jag känner till med jag är kontinuerlig i att föreläsa i Sverige, i alla fall. Som du har vecka in vecka ut. som jag mm. började med att säga. Två gånger i veckan i snitt. 52, 50 veckor i alla fall per år i 10 plus år. Mm. Folk vet. Söndagar, Abdul Och torsdagar eller vad det nu är för dag. har utöver det. Abdul har lektion. Var, var, berätta gärna för var, vad du har gått igenom för böcker, mm. exempelvis i hadis, i tafsir... Jag, säger också, att jag, jag gillar att vara kontinuerlig. Mm. Så om jag påbörjar så ska jag fortsätta. och Det är även ah, finns det inte en hadith? Om att, ja, ha? precis, att om profeten sig, att påbörjade mm. någonting, så brukade han fortsätta. Mm. Så Jag gillar inte att ha... så vi vi. börjar så slutar vi. Mm. Och Jag vet hur folk funkar. också. Om vi skulle köra varannan söndag, en söndag i månaden, folk skulle inte komma. Mm. Men det, det måste vara klockan sex på söndag. Yeah. Alltså, det, det får inte ställas in. Ja. Det, är, det är så folk funkar. Eh, och det är så jag tror man också når ut till folk. Mm. Det ska vara enkelt, och det ska vara och samma tid, samma plats. Eh, och det, det som Jag eh, vi vill bara förtydliga att allt det här arbetet som har gjorts av dig och andra föreläsningar vecka in, vecka ut... Förberedelser, flera timmar. Besvara frågor, flera timmar. Eh, medla mellan folk, flera timmar. Allt det här är ideellt. Mm. Mm. Du jobbar som kock och gör allt det här vid sidan av och Du har familj och barn och så vidare och Det ska folk ha i åtanke också, att, att kalla till islam i Sverige Det är ett heltidsjobb som är obetalt mm. och Precis. Det borde inte vara så, Nej. det borde det har, vara att det, det moskéerna anställer dess folk ja. Det är ett heltidsjobb, mm. men tyvärr vi har gjort det på fritiden och jag, tror att är, att jag tror att det är mer än ett heltidsjobb. Helt ja, åtta timmar, sen du går hem, sen Tar Det finns ett sånt stort behov ja. av allt som har med islam ja, att göra i Sverige. Att, eh, nej. berätta hur, hur, många, hur många frågor får du per dag? till exempel snitt? Kanske 50. Per dag? 50, ja. Då pratar jag Insta, Whatsapp, överallt? Ja. Och, och, 50. Ja, ungefär 50. Och sen kan folk ta lite illa vid sig ibland om man kanske får ett kort svar. Snabbt svar. Jag har inte tid. Ja, det är det jag menar. Och att, och ibland jag svarar förstår. inte folk på flera veckor. Ja. jag hinner inte, ja. Och ibland är folks frågor de är roliga. De är så här... Men, kan du nämna det här med olika bevis? Men jag har inte tid. <laughs> och, kolla upp en fråga med olika bevis och argument och, och vem som säger vad. Det är ja. en forskning. Alltså. Ja. Liten barten, liten man behöver Ta det något research för ah, att ja. kolla upp frågan. Så, subhanallah. <laughs> och det frågan. Därför vad jag försöker jag nu är att spela in videos, till exempel så här, får man får slå ihop böner på sommaren. Mm. Jag spelar in en video, och när någon frågar för hundrade gången ah, ja. så skickar jag bara en länk. Ah, Förstår du? Så att den Men. finns. Man kan länka till... Jag svarar inte, så länge, jag skickar bara länken till den här videon. Det är så jag gör med många av dina videos. Alltså folk frågar mig om ämnen. Så jag, alltså hans videos, jag har överlevt på dem i många år. Mer än tio. <laughs> alltså, så fort folk frågar mig om ett visst specifikt ämne då märker jag att ofta har du pratat om ämnet. Mm. Och så skickar jag. Jag ger ett kort svar. Säger, vill du veta mer? Gå och lyssna på den här föreläsningen. Mm. Vill du veta mer? Gå och lyssna här. Gå och lyssna där. Så det, så det är bra. Alhamdulillah. Jag, har, jag personligen har dragit mycket nytta. Jag har gått på föreläsningarna själv. Jag har lyssnat på dem. Och jag har dragit enorm, enorm nytta. Och också enorm nytta inte bara för mig själv. Utan jag har kunnat använda det för att sprida det till andra där ute också. Mm. Alhamdulillah. Ja. Och, Men jag vill också säga att de här kontinuerliga föreläsningarna har också tror, hållit en vid liv. Mm. alltså Islamiskt. Mm. Du? Man är aktiv. Tänk tänkte om man inte gjorde någonting mm. det är Folk som åker studerar kommer tillbaka och gör ingenting. de ingenting blir en vanlig mm. arbetarknegare. Kunskapen tynar bort. den mm. försvinner. Och Man kan lätt liksom, bli kanske mer fokuserad mm. på och... yeah. så Jag tänker att det här är något som faktiskt håller mig nära till Allah, nära till folk. Mm. Uh, jag, jag känner att det är jag gör inte mycket gott. Jag är inte mm. värsta superreligiösa. Men jag känner att det här är i alla fall den goda gärningen jag kan ge till umman, Till muslimerna. Och Det är glädjande att höra att folk tar nytta mm. av mm. sig och folk lär så Jag hoppas att alla accepterar. Amen. Kan, Amen. Det är något som följer en till... Till graven. Om alla accepterar det. Det med att All framgång det är från alla. Utan allas hjälp kan ja. jag inte göra någonting egentligen. Håll miskin men vi, vi försöker. Yani. Alla någonstans. Det är kul att hjälpa folk. Det, man man blir bra av det att hjälpa mm. folk. Det håller den igång. Eller yani. Hmdlilla. Och tänkte också religiöst. Mm. Och som han har Just alla de här dygderna av kunskap, dygden av att lära ut kunskap. Mm. Det som vägleder till något gott, för belöningen av alla de som följer honom. Mm. Imam Ibn abdel han säger att det här är den noblaste hadithen. När det kommer till dygden av kunskap. finns ingen hadith som har en mer, högre belöning. än den här hadithen. Mm. Du får belöningen av allt gott du lär ut till folk, alla som praktiserar. implementerar detta i sitt liv. Så detta Jag hoppas att inshallah, man har lämnat nåt gott efter sig. Uh, vi pratade lite om uh, folk som kritiserat, hittat på lögner mm. attackerat dig, fler bröder också, uh, från, tyvärr från muslimer. De har ju mm. försökt attackera mig på det uh, sättet. Uh. att uh, Vi känner det motsatt. Du, du är vän med Sheikh Abdi eller du har synts på en bild med honom. Du vet den här -kulturen de försöker mm. med du har, uh, för flera år sedan jag föreläste jag med Sheikh Abdi Wadod i någon stad. Du, du sa uh, ja. Jag föreläste ja. med en av de kändaste imamerna och föreläsarna De tror ibland att vi ska säga nej, jag känner inte han, ja. <laughs> ja, ja. men, men, men det jag ville komma till är att det här är från muslimer, men du har även blivit attackerad från icke-muslimer Och vi måste ta upp det, för att det var... Jag minns inte vilket år det var, det var länge sen Uppdrag granskning gjorde ett inslag som du var med i, på ett väldigt, väldigt fult sätt som de har gjort mot många. Du är inte den enda som har blivit liksom felaktigt behandlad av dem. Vill du berätta lite om det? Vad var det som hände där? Vad gjorde man? Det är kanske många av våra lyssnare som inte ens kommer ihåg det. här. Men, är men var, med varför med det? Det? det är viktigt ja. att nämna? Det är någonting som de ofta nämner när hans namn nämns. Ja, han som var i uppdrag, Exakt. granskades. Uppdraget. Men vad granskades? Vad kom man fram till i den här granskningen? Man kan bara säga att han granskades. I okay, uh. Vad är resultatet? Ja. Fick du svara? Och berätta igen om ja. att, att du svarade. i den där live-sändningen efter. De la upp kom jag ihåg manuskriptet på hemsidan. Snabbt. Och rättade den! Ja. Ja, men ingen är där och kollar. <laughs> ja, folk kollar ju bara avsnittet. Och så men om vi kan ta det från början? lite. Det var typ tio år sedan. Ja, jag, lite mer. Ja. jag skulle ha föreläsning i Uppsalamoskén. Så kommer mannen som är Adana, så det finns två kvinnor som har en kort fråga. Mm. Han som gör böneutrop? Ja, jag, alltså jag hade ju inte bokat någon tid eller någonting ja. Och jag var stressad, ja. så jag sa jag har inte tid Han sa att det går snabbt Så jag tog in på kontoret, och då sitter två täckta kvinnor där Och uh, sitter med, med, med niqab? Ja, niqab ja, alltså med och täckta. kommer med en, en, en berättelse, ja. liksom en fabrikerad berättelse ja. då uh, Och det, det, det sjuka är att den här berättelsen var olika i olika moskéer och så att folk som lyssnade på programmet fick en helhetsbild av allting negativt de sa ja. Och sen kollade de på mitt svar, ja. som att det reflekterar allting ja. som nämndes i alla moskéer ja, De här gick runt i olika moskéer precis, mm. precis, vissa saker som nämndes i, i någon moské nämndes inte hos mig mm. uh, Och de nämnde då den här kvinnan uh, som sa att hon var från Afghanistan, att hon älskade sin man Hon har ja. barn med sin man, och att den här mannen, jag tror han hade gift om sig i hemlandet eller någonting och Efter det hade han blivit kall mot henne och uh, kunde även vara fysisk mot henne. Mm. Så vad ska jag göra? Så jag, jag tänker så här. Jag är jättestressad. Vad ska du göra? Och, jag, och, och jag sa, du får, ha, Hon sa att han misshandla mig. Och Jag sa att han får inte misshandla dig. Det är mm. förbjudet i islam. Men subhanallah, det klipptes bort. Tänker vad fult. Det klipptes bort. Uh, så jag tänkte hon älskar honom, hon vill försonas med honom. Uh, vad ska hon göra? Det är två val. Antingen hon polisanmäler hon honom... och Ska hon polisanmäla en afghansk man som, mm. som har de här liksom, det här synsättet? Mm. Kommer det leda till ett bättre äktenskap? Nej. Sa, och hon ville inte skilja sig? Nej, hon, vill inte, hon sa vill du, jag vill inte skilja du? mig, Jag vill älska den här mannen. Ah. Så jag tänkte, bryt isen. Gå och ja, eh, diskutera. Ah. se att du älskar honom. Om du har gjort någonting fel, be om förlåtelse. och så vidare och, Försök börja om, mm. Förstår du? Äh, försoning. Mm. Förlikning, försoning. Men då blev det istället... Misshandlad kvinna bes gå och, Hem och, och, be om gå och be sin man om förlåtelse för att hon är misshandlad. det var inte det jag sa. Mm. Förstår du? Det var absolut inte det jag sa. Jag utgick från hennes behov. Mm. Och när hundratals andra kvinnor kommer till mig mm. som är misshandlade och ber om hjälp och vill ta sig ur en destruktiv förhållande då får de ett annat råd Du kan söka hjälp, du kan vända dig till imamen, du kan lösa upp äktenskapet Förstår mm. du? Att jag har hjälpt kanske tusentals kvinnor, det är inte viktigt mm. Men Bara den här saken, den ska jag förfölja med resten av livet Men, ja. Men de hade en live sen om därefter? Precis, efter? Det precis. Debatt, ja. det, det var, samtalet var tolv minuter någonting. och klippet på själva programmet var kanske en eller två minuter mm. ja. eh, så de klippte ju bort väldigt mycket uh -huh. av det som jag sa, de råd som hon fick Och jag fick vara med på SVT dagen efter, det här debattprogrammet Och där svarade jag, och nämnde exakt vad som hade hänt och vad jag uh -huh. hade sagt det var ett Jag konfronterade, uh -huh. konfronterade, och sa om ni är ärliga, lägg upp hela klippet! Jag minns, så om du har uh -huh. rent mjöl i påsen, och så uh -huh. ändrade de i textform på hemsidan, som man måste säga typ... Gå in och läsa? Och läsa. Och läsa. Ja. Jag hittade inte ja. ja. ens de la upp typ ett dygn, och sen tog de bort det eller någonting. Det var, inte ja. uppe länge. Precis. Det var, det var väldigt fult ja. Jag anmälde dem också till... Vad heter det? det finns någon granskningsgrej, ja. som visas på tv Men ja, det, det hände ingenting hände där såklart ja. Men ja, det var väldigt fult i alla fall mm. Och folk veta, den som känner mig vet att jag alltid försvarar den förtryckte mm. Jag försöker alltid hjälpa folk i alla de här åren så hur mycket tid har jag inte lagt på att hjälpa eh, kvinnor som misshandlas och, och män som misshandlas? också. Mm. Finns det, även åt andra hållet. Eh, det är inte alltid enkelt. Men, alltså. Har du stoppat dig från att göra da'wa eller från att föreläsa? Jag tror att... som du sa där, kulturen. Googlar man mitt namn, så tror jag den här saken kommer upp. upp. Tror... Därför i eh, offentliga sammanhang eh, är jag nog inte välkommen. Så kommunen skulle inte bjuda mig på en föreläsning Men jag tänker, du är ändå nu, utan de där sammanhangen, Väl redan upptagen alltså från veckan runt? Ja. Med föreläsningar, med... Ja, precis, jag har, jag, har <laughs> <laughs> jag, har inte, jag har inte tid Så de har inte kunnat Kansla dig ändå? För Du har ändå inte ja. tid att, ja. <laughs> om man skulle vilja ja, ha, det. ha det någonstans, du kan inte komma ändå Och jag har även känt också att min nisch inom dawan är att undervisa muslimer ja. mm. jag, jag känner det där jag hör hemma ja. Det jag är mig gå igenom och undervisa ja. muslimer. Ja. Alla har sin nisch liksom ja. jag jag. Alhamdulillah, är, de, de flesta som föreläser har som du sa, olika ja. mm. stil och Det är också och det är ett om... fel att man förväntar sig av den som lärt sig islam, <coughs> på en så grundläggande nivå som vi har gjort, att han ska vara alltid allo mm. alltså, Vi ska vara den som viger folk, den som skiljer folk, den som gör rockiga på folk, alltså läser ja. koran på folk vi ska vara den som svarar på allas frågor, vi ska kunna fiqa, hadith, akida och, och, och tafsir, vi ska kunna allting, det funkar inte så. Sen ska göra i... samhällstjänst och du ska vara be bekämpa allt. Äh, allt. <tryck> du, har ju, du har ju varit med och stått i fronten och bekämpat när IS vad som kända, till och till innan de blev kända. Och du har ju ändå dina föreläsningar, allt finns där ute. Vi, vi tillsammans måste jag säga, mm. vi, vi var i framme för i ledet. Mm och varnade mot den här sjuka ideologin Exakt. med föreläsningar. Och allt det här utan bidrag. Utan bidrag. Folk som fick bidrag gjorde ingenting. Exakt. Om, om någon vill lyssna på dina föreläsningar, de finns på www .islam .nu. där ja. har du flera Och, och de senaste finns nog på Youtube. Både YouTube. på Islam.nu och på... Ima, vad heter det andra? Imancentret. I Uppsala, Uppsala, där du är väldigt ja. aktiv. Ja. Ja. Sen du är du aktiv på sociala medier. Ja. Sen jag har jag en hemsida om drömmar också. Just det. Och, och Lite sidoprojekt. Ja. Bushera.se. Ja, ja, du får lägga det ja. i Drömtyg. kommentarsfältet. Men man ja, nej, kan nej. följa dig på, på Instagram. och ja. här grejer. Adloading. Det var också en, en sak som faktiskt var som, som, som gav en eh, vad kan man säga, energi och vilja. Att under de här åren så kom det ofta folk och sa att jag har sett det i drömmen. Det Förstår du? På ett positivt sätt. Ja. Jag vill inte gå in på detaljer. Ja. Eh, och även en broder berättade att han såg i drömmen, var en gammal lokal i Rinkeby att han gick dit och det stod så här vitklädda män utanför, alltså så änglar vid ingången. Då hade de sagt typ när börjar föreläsningen? förstår du, så sådana saker har ändå gett en motivation. att Man vet att det här är från Allah. Det finns en sanning i detta. Och det finns andra drömmar. jag inte in på Sen man önskar också från folk, var är deras eh, eh, hitta ursäkt till din broder, ha tålamod? Mm. Ja, nej, vad har mm. med allt det här islamiska också? Om, om man tycker att någon imam eller någon shejk har sagt någonting fel någon gång, att vara men i den där föreläsningen, jag hölls den? 2000, eh, 2012? Men kom igen bro, man säger mm. saker, mm. Man, säger, man är på olika sätt har jag märkt på olika plattformar. Mm. Så om någon till exempel skulle säga han sa på TikTok Men bror, det är på TikTok, jag pratar inte på TikTok som jag pratar i Islampodden Islampodden pratar inte som jag pratar på Youtube eller vet se, på, på eh, Instagram Och alla vet det här mm. Det är bara folk som har en dålig approach och dålig attityd och kanske du vet, smutsiga hjärtan här inne som håller på på det här sättet mm. du vet, och hittar någonting man har sagt, vill vinkla det Om vi är fel, jag säger alltid om vi är fel Tack så mycket, du har hittat våra fel! Kan, du, kan jag få rätta dem innan jag lämnar det här livet? Mm. Eller gratis. du har kommit på att jag är en människa som alla andra mm. som gör rätt och fel Snälla, man föreläser i 20 år nonstop Jag kommer ihåg olyckan du hamnade i när du blev påkörd Det är många som inte vet alltså, Det var någon som övningskörde och råkade köra på så att tjejen då hamnade ju under bilen! Mm. Och ändå direkt därefter, skakade händelse, man kunde dött Så sa du, du fortsatte ju föreläsa direkt Förstår du? Så folk... Ja, må Allah alla vägleda oss alla, det vill jag säga och att folk som undrar någonting om det vi gör, eller från vår hemsida eller när vi kör lives, eller vad vi håller på med, kan alltid kontakta oss alltså, Vi har ju aldrig sagt nej till någon som kontaktar oss, bara nej, vi, vill inte, vi vill inte svara på någonting. Kanske journalister och sånt, för de har ingen bra avsikt ändå, många av dem Men jag pratar muslimer generellt, om en moské, eller en imam eller andra föreläsare Önskar du kontakta oss för någonting? Vi är jättenåbara nå Du mm. svarar också på frågor i, i instagram, eller hur? Ja, ja. Du får mycket frågor där ja, ja. också Och grejen är Mossa, om jag har gjort någonting fel, vi tar ju bort det från hemsidan Vi mm. rättar till det, mm. för det, vi inte, det handlar inte om mig det här Det handlar mm. om islam, okay. vi vill sprida islam Det handlar exactly. inte om att jag vill ha följare eller någonting sånt och Folk kan inte förvänta sig, som du sa lite, att man föreläser år in, år ut mm. och inte gör fel Mm. och inte säger fel, eller ångrar sig, eller byter till och med åsikt eller mm. förhållningssätt i en fråga. Jag menar, fel, fel. Ha, har, har bytt ah. många åsikter genom åren. Jag tror du också, om jag minns rätt. Jag har ja, ja. när alltså. ja, ah. man fick frågor Självklart, man lär sig. Man utvecklas. Alltså. <laughs> livet är en skola. Man, ju mer kunskap man får... Finns det något annat du känner har varit fel? från Låt oss säga från någon annan sida, någonting som du vill klara upp så här, så här. Det finns en grej som hänger, precis som den här grejen Jag tycker den var bra att vi tog upp det här med uppdraggranskning, mm. För det där var ren förtryck Och sen ska det hänga på en hela tiden, det var samma sak när vi hade Hussein Hamad här Du vet mm. någon lögn som ska för försöka fördreva för och förstöra hans liv Uh, som de har försökt på mig och på, mm. <laughs> på, på, på allihopa. Och alla skyddar oss min Till och med på Hasti, han var med i drevet ha, hasti, mot... Hasti, var med i hans... Vi åkte med bara. Subhanallah. Finns det något annat du skulle vilja... Säga? Det här känner jag är bra att klargöra. Om inte det finns, vad är ditt råd till muslimerna? Ja, Hade du mycket frågor? Eller? Nej, jag har inga fler frågor. faktiskt Vi har så Jag vet fler. att man skulle kunna sitta och prata om hur och, och många... Och jag, jag skulle, skulle vilja... Kanske det här med wahabist och sånt. Ja. Att vi målas upp som, som ultrakonservativa ja. ultra wahabistiska, mm. salafistiska. Alltså de får det ja. låta väldigt så här, laddat. Ja. Mm. Uh, liksom, uh, som är skolade i av den wahabistiska staten. <laughs> <laughs> det, det står ju så i rapporter och forskningar. Mm. Och sånt uh, Och sen länkar man oss med terrorister, för de har samma... De är ja. också salafister, wahhabister. Och så det där är största lugnen. Alltså som Moosa sa, vi har motarbetat den här sjuka ideologin eh, mest av alla. Ja. Vi är mot extremism, vi försöker en, ha en balanserad islam. Och vi lär inte ut någon konstig, nyuppfattad ny islam, utan den islam vi lär ut, vi försöker lära ut Koranen och Sunnan på sahabas förståelse, mm. traditionell islam. Ja. En ortodox klassisk. islam ja. eller en klassisk islam, eh, ahl-sunna wa jamaa som det kallas mm. för. Och självklart, det här går inte hem hos folk som inte gillar islam eller folk som inte gillar sanningen. Och då kommer man få mothugg, man kommer få ökna, smutskastning, propaganda och lugner, rena lögner för att skrämma iväg folk. Men, alhamdulillah, allt vi har undervisat finns inspelat. Om vi nu har så mycket fel, hämta felen. Vilken föreläsning, vilken minut, vad är det som är fel? Vad är det som går emot Koranen och Sunnan? Vad är det som vi säger som tidigare lärda inte har sagt? som inte finns i de fyra rättsskolorna, som inte finns i traditionell islam. Hämta, vi, vi spelar med... Alltså vi har Vad säger man? Öppna, öppna, god, poker, ja. öppna kort. Ja. Vi har ingen dold agenda. Att Vi lär ut saker privat och sen saker öppet. i islam är öppen. Jag tror det, det är också det som har gått hem så väl hos folk. Yeah. Att det är hela 100%. tiden, Man har sagt till folk men de gör så och så. Men de pratar ju bara om Koranen och sunnan. De, mm. lär ju alltid, de nämner alltid bevis. Förstår du? Men vadå du det köpt av Saudi? Varför jobbar han som kock för? Uh. Varför har han så en sån här rutten bil för? <laughs> Förstår du? Ja? Va? De sa det till en kille som, som kom in den här lugnen och sa “ja, ah, men han gör det ändå”. Uh, uh, han gömmer uh, gör, gör pengarna typ, uh, jag. Uh, så so folk stack alltså. wallah. Wallah, vi har inte fått pengar från Saudiarabien. Mm. En gång tror jag vi fick ett paket dollar från ambassaden. <laughs> det var inte ens vi som fick, det <laughs> var en shikh som fick som var på besök. <laughs> Förstår du? Ah, men jag, jag, det, det är inte så många som ser det längre. Jag, jag har svarat, det var förut, mest, men jag har svarat ganska mycket men, på men den. Det och... var också mycket, eh, när ni bekämpade, eh, 2012, 2013, 2014, som mest, där IS-grejen... Många lögner sades då också, ja. av dem som faktiskt tillskrev sig IS. Och sen de här eh, lögnerna nådde ut kanske bland andra folk också. och De fattar inte att de här lögnerna Vart de kommer ifrån. också. Mm. Från du var ju med, du också. Moussen. Och, och flera bröder, och bekämpade de här, den här terrorgruppen. Och folk som faktiskt anslöt sig till, till, till IS. Du mm. blev, blev, blev attackerad och fysiskt och ja. verbalt. Och, yani folk vet inte de här grejerna. och Sen kommer någon och kallar dig för extremist. Mm. Det är därför vi skrattar ja. åt det. För att, vet, det, blir, det är, inte bara det är mot, absurt. Kolla, Karin, ja, ja. Det är inte bara mot terrorgrupper man har försökt... Ja. Först och främst, vi försökte ju även rådge de ungdomar mm. som vi kände hade gått vilse De är ju härifrån, några var ju härifrån, från Järvaområdet och andra områden Inte bara att man försöker avvisa, och klargöra, och förklara felen och varna för vissa saker som har med terror att göra Även för folk som är extrema i religionen generellt, Jag har ingen balanserad förståelse i religionen Du vet, kanske inte vill be moskén för att man tycker att moskén är kaos eh, Jättedålig mot sina föräldrar, eh, jättehård i skolan kanske, eller du vet, där man ser att måste, de här måste lugna ner sig och det här är, Folk förstår inte hur viktigt det är med mentorer som lugnar ner... Du vet när folk blir religiösa ibland? Mm. De får en viss ett iver. Om inte det navigeras rätt det kan gå fel. Mm. och Det har folk märkt. och Därför är det viktigt med folk som har utbildning och har en balanserad förståelse av islam och är mentorer som kan mm. få folk att ta det lite lugnt mm. i de här frågorna fik. Det, det, alltså, det finns mycket att prata om. Ja. Eh, och Inshallah, du kommer tillbaka så vi kanske pratar om något eh, mer eh, kopplat till något av ämnena. Som vi kommer ju, ju ändå om. köra massa lives. Tillsammans, Exakt. Sånt, Men det, var, jag tror, det var viktigt avsnitt. att ha, Dels för att folk får lära känna dig. vart du kommer ifrån, vad du har gjort, eh, saker som har hänt. så fick sig att du kom. بارك الله فيكم فاتني لسنا فوتشد ديالا لايك سبسكرايب السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته <applause> الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب